Landa där du är. Eller ta dig till en plats som ger dig lugn. Tankar kommer och går. Vi låter dem få finnas utan att döma eller värdera. Andningen kommer och går. I vågrörelser sköljer den ljudlöst genom dig. Andas ut och töm lungorna på luft. Andas in. Känn hur luften strömmar in i kroppen utan ansträngning. Du är en del av den stora andningen som genomandas hela universum. Det är inte bara du som andas. Gud andas i dig.